Alice Johansson är vinnarcirkeln för JFK har vunnit. Marcus Waltmüller tränar. Grattis! Tack så jättemycket. Känns det nu? Fantastiskt. Förstår det. Han är inte en stor häst precis i JFK, men han gör det bra. Han gör det bättre än vissa stora hästar också. Han springer med allt vad han har. Och nu fick du ganska tufft lopp, men avgjorde ganska säkert. Ja, nej, men jag trädde att han aldrig varit startsnabb och sen fick jag döden. Så det, det var väl inte bästa positionen, men han gjorde det jättebra. Ja, men du låg lugnt och bra där på utsidan, va? Ja, jag tyckte det var väldigt trevligt i dödens. Vem är Alice Johansson? Jag är en 20-årig tjej som jobbar hos Marcus Waldmüller vardag. Härligt, stort grattis. Tack så jättemycket. Alice Johansson alltså i vinnarcirkeln efter att ha vunnit med JFK. Tränare gör Marcus Waldmüller.